väl dags för en ny film igen då. Och jag har ju varit fruktansvärt dålig på att både ha kameran med mig och se till så kameran är laddad och minnen och grejer. Så men som tur är då, så jag och Viggo ganska mycket i lag och han har ju varit desto duktigare på det den här säsongen. Ibland. Så. Så det har väl blivit en hel del klipp ifrån han nu då på de här filmerna från den här säsongen. Då tänkte jag att det är inte mer än rätt att vi, ja vad ska man säga, tar en lite mer förklaring och presentation liksom så. Så ja, ni har ju hört flera gånger på filmen när jag har sagt Viggo och han har ju synts lite till och från. Men ja, jag har mer eller mindre bestämt att från och med nu så ska vi hjälpas åt att få ihop de här filmklippen då, för att kunna göra lite bättre filmer och lite längre filmer och sådär. Men ni får väl hålla till godo med den här filmen. Det är väl i princip bara klipp ifrån dig den här filmen. Nej, inte bara. Men nära på. Åh, fy fan. Ja, men så är det i alla fall. Så får väl hoppas att ni tycker om den ni ser. Då syns vi igen. Jaha, nu är ner i Uppland. Jag är grisälg. Tyvärr så första släppet igår så vart jag utan hundar. Så idag har jag fått låna en hund att gå med. Och just nu står jag, sköt en älg på förmiddagen för den här hunden. Tog upp och rundade mig och gick upp på en passkytt. Och just nu står hon och en hund till 300 meter. Däråt. Själv ståndskall. På varsina grisar som det verkar. Och ja, det är första sökturen för bägge två så vi får väl se hur det här blir. Vi ska väl avvakta lite och se om det står kvar eller. Viggo är ju nere där han och så. Han är väl lite närmare ändå han tror. Så vi avvaktar här vid en bäck och vi ser. Vart är du, Viggo? Var in i den högre planteringen, eller? Ja. Ja, där. 50 meter kom nu som närmast. Men där de höll sig. Här innanför kanten. Jag vill inte över vägen idag. Men här vi ska se. Viggo sköt på en inne på stånden. Och en grupp på några stycken årsgrisar. Jag var lite osäker om de var 4 eller 6. Nej, men så går ni och tittar där. Det har skjut. Man kunde inte hitta grisen. Så vi sa att vi har kopplat hunden och tar och knallar ner och kollar av där hur det ser ut. Då återkommer vi om det ligger någon gris där. Ja, men Viggo var på väg ner till skottplatsen. Så då tog hundgrisen i vind. Han låg där. Så den 200 meter upp härifrån när jag släppte. Vi tar och knallar upp och kollar. Får vi se. Aj, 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 aj. Fan, fingret. Ja, min dräng har också en dräng. Tur att man har en rappabackare som kan dra gris. Ja, vad fan. Först blir man till, nej, du får inte gå in och skjuta. Jag ska skjuta. Sen får man dra grisen åt honom. Så där var det inte alls det. Jävla sölandningar. Vad fan säger han, Raja? Taskig jävel. Ja, jag hade slut med kräm på manicken här i pannan. Så jag tror fan inte det där kom med. Jag och Kalle krokade oss på varsin sida då. Hade väl
700-800 meter emellan varann. Och alla passare var på plats, då släppte vi. Och Raja gick och tog upp ganska fort. Och Janis hund då, som Kalle gick med, hon kom in och spår hon. Och kom ner i samma. De skällde ihop bra länge. Så första gången vi var in på det, då var det... Ja, det var så jävla svårt att säga, men... Två maffiga grisar, var väl den 100-120 kilos klassen, kan jag tänka mig. Då kom jag inte åt och sådär. Sen rätt vad det var då... Då delade sig hundarna. Raja blev kvar då och Bella, Janis hund, stack iväg. Och så gick vi in på det här. Vi kom åt att kunna avsluta. Och hon fortsatte med de andra. Och Bella fortsatte. Hon gick och snirklade mellan passkyttar och iväg då. Men det var ingen som kom åt där. Tyvärr. Skam den som ger sig. Åh jävlar. Skulle göra lite eld, ja. Fick bli en yxa i ovanför knä. Det är tur att första förbandslådan är med och... Åh, herregud. Bra nog jävla klantig, det är man ju. Får vänta. Vänta för att se om vi får tag i balt och sen är det nog bara att åka in och sy lite grann. Nästa dygn. Farsan, militärsjukvården har varit här och kollat till. Ja. Och det ser ju helt jävla fantastiskt ut. Fint snitt. Ja. Ja, saknar nål och tråd bara. Ja. Och min symaskin. Ja, det är en symaskin. Läder. Ja, och så var det med det. Brorsan är iväg och ska försöka få tag på balta nu. Så ska vi grilla lite korv. Slutar väl med att vi värmer på någon jävla järn här och värmer ihop den här jävla skiten. Som de hårda grabbarna gör. Klart slut. Ja, det var dag två här nere i Uppland. Och igår jag och älg och gris. Det gick väl skapligt. Hade lite djur på benen. Sonen är med. Så igår gick han med Viggo. Och för dem gick det riktigt bra. Så ni ska få följa med dem. Så ska vi harva vidare här. Det är, Eika är 900 meter längre ner i såten här. Jag vet inte om hon går spåren eller om det. Och Janisson har någonting på benen. Och upptaga och kommer och grejer. Men vi ska dra oss lite söderut här så får vi se. Men... Vi gör det, vi. Så får ni följa med Devin och Viggo från gårdagen. Se hur de hade det. Så syns vi snart igen. Jaha. Älgjaktsmöra. Idag har vi knådor med oss. Jag har bestämt att vi ska skjuta en älgkalv först. Sen ska vi skjuta gris. Vi får se hur det går. Avvaktar vi lite och ser. Passkyttarna får komma i pass. Sådär. Så rockar vi igång. Och Kalle. Pappa, han går på andra sidan marken, eller hur? Mm. En kilometer bort. Två. Kanske det. Två kilometer. Vi är långt ifrån varandra. Ja, så var det med det. Vi testar på med Balto idag får vi se. I och med att Raja är skadad. På återseende, förhoppningsvis.
Ja, vi går. Jag skjuter på en kalv. Jag tror det gick bra. Han har gått iväg lite, men nu står kon igen. Så jag tror att det har gått bra. Fan! Där vi stannade. Ja. Vart är du? Där. Ja, vi går ner klart här. Det blev som du sa, gubben. Bra killen! Kom, få se! Kom få se. Ah, kom få se, killen. Kom få se. Ah, duktig killen. Ja, ah, det är bra. Ja, vad kul då att vi fick göra det tillsammans. Ja. Ja. Det ser bra lite. Jaha. Det blev precis som Devin sa. Ja. Vi fick ta en älgkalv här. Mm. Och Devin har gått på första ståndskall och varit med, eller hur? Mm. Ja. Vad kul. Ska vi försöka ta ur den här då, så ska vi väl försöka ta en gris, som du också sagt. Så det är nog vildsvin hemma. Tror du det? Mm. Kanske. Mm. Högre upp. Mm. Men det var många kalvar. Ja, var ett ko- och dubbelkalv. Ja, så det är då. Åh. Jag var lite klumpig och glömde kameran i bilen på eftermiddagen här. Det var ganska lugnt på morgon, förmiddagspass här nu när vi stod på pass. Det var ingenting spännande i närheten av där jag stod. Så. Men det ramlade ju några grisar och något rådjur och så då. Så nu på eftermiddagen här då så släppte ju... Jag släppte min gamla trotjänare Eika då. Systersson är ju med och praktiserar, eller vad man ska säga, helgen här så. Han gick med min jämte då, passe. Så gick, Viggo var ju med då, han har ju gått med Raja och sen var ju Andreas då, Sunkan var ju med och gick med gråhunds innar. Så alla hundar har väl jagat och Eika och Basse kom i lag. Det sköts en gris för dem. Och Raja sköts en gris för. Sunkans gråhund fick tag på kronhjort som han jobbar med. Han har ställt dem och det har skenat och det har stått och grejer har haft. Men det gick ju mark så det vart aldrig avsluten och skjutet där. Men ja, det var en lyckad dag ändå. Det vart ju ett kort släpp här på eftermiddagen nu. Det drog ut lite på tiden i morse. Men
Nej, det är roligt att se nya marker. Fast man, ja, jag gick väl 20 meter på Siavägen, sen har ju hundarna kört på. Det var hämta Eika och Bassen ur den. Där de sköt grisen. När de hade skjutit grisen så fortsatte de att leta vidare. Så fick åka och hämta dem. Men så nu... Men ni kan ju få se. Jag tror att Viggo filmade nog. Han fick avliva den där grisen som sköts för Aja. Så det blir nog med på film i alla fall. Så. Ni får väl titta på det. Så får vi se om vi klipper in lite mer. Vi har lite mer klipp som kan stoppas in här. Ni får väl hålla till godo. Ja, det var Viggo här. Nu har min tik tagit upp. Hon har nog passerat söder om Löstens markpass. På väg ner mot Glänsdikes pass och Stålberget 61. Så ni kommer att vara lite med där. Ja, det var från Viggo här igen, hundförare med gråvakten som skäller. Det ser ut som att det är en stor gris och någon liten, ser det nästan ut som. Nu är det ståndskall igen, låter det som, så jag går väl på och kollar lite. Ja, det är uppfattat. Var en ensam stor. Kom. Ja, men då skyndar jag mig in på det där lite grann, för hon blir jävligt het när det, om det är blodigt det hela.
Bra tjejen. Ja, då var Viggo här. Det är klart. Bra tjejen. Ja, sitter här och håller på. Redigerar ihop den här filmen här nu då. Och hade ju inte spelat in något avslut. Så vi får väl ta och göra det här och nu då. Jag hoppas att ni gillar den här sätt då, i det här klippet. Och ja, det blir väl lite rävjaktsfilm på gång. Och sen har vi, och tror vi har klipp så att vi kan lägga till en till älg och vildsvinsjakt då. Och sen närmar sig våren, så det blir väl lite vårbock, kanske några bäver. Sen, ja, ni får gärna prenumerera och ge en tumme upp eller en tumme ner beroende på vad ni tycker om klipp. Och skriv gärna en kommentar. Vad tycker ni, att det är någonting som är fel? Någonting jag borde ändra på eller i klippning och sånt här? Eller ja, om det är någon speciell jakt ni vill se kanske och lite sånt. Sen kan ni komma ihåg att det finns ju även på Instagram på Rappabackens jakt. Där kan ni också gå in och följa, läggs upp kort då. Skrivs lite kort om de flesta jakterna där. Får väl tacka för mig för den här gången. Så syns vi väl snart igen i en annan film. Hej!